Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag har jag gjort den här looken. Och den här looken har jag gjort bara med Revolutions grejer. För er som inte vet det så är Revolution ett superbilligt budgetmärke ifrån Storbritannien, eller England mer specifikt, som gör allting ifrån basprodukter till ögonskuggor till setting spray och numera även typ hårfärger och så. Revolution kör grymma deals väldigt ofta. De brukar försöka dopa nya coola saker på marknaden. Och jag tycker bara att det är ett allmänt väldigt, väldigt bra märke. Och det är väldigt många av er som vill veta mer om Revolution. Så idag har jag snott ihop en liten video där jag använder bara Revolution-grejer. Och framförallt har jag fokuserat på den här. Det här är Revolutions Tammy, alltså Makeup by Tammy's collab med Revolution. Och det är helt enkelt för att den kom hem för, och nu är det flera veckor sedan. Och jag har inte hunnit leka med den, så jag tänkte att det blir perfekt nu när jag planerar att göra ett fullt ansikte med Revolution. Så jag hoppas att ni tycker att den här videon är underhållande. För nu kör vi igång. Så vi kör igång. Om ni undrar varför jag är lite röd, så är det bara för att jag har varit ute med hunden precis. Jag hade ingen brunprodukt alls ifrån Revolution som var i Revolutions rebrand, utan jag hade från Frida Makeup och sådär. Så jag använde Norm Cosmetics, och det är det enda som jag har fuskat med, eller vad man ska säga, på hela ansiktet idag. Och sedan har jag lagt på det här. Det här är Revolutions Cut Crease Canvas Full Coverage Eyeshadow Base. Och den här har jag då lagt över hela mitt lock och bländat in som ni ser. Så det här kommer alltså agera våran ögonskuggsbas. Och som ni förstår med att jag redan har lagt på det och zoomat in er, är ju såklart att vi ska börja med ögonen. Och ingenting i den här videon förutom nästa produkt är ett första intryck, utan resten är bara Revolution-produkter. Men det här är alltså första intrycket. Det här är Makeup Revolutions nya Tropical Carnival Shadow Palette. Och den här är i collab med YouTuber Makeup by Tammy. Som jag avgudar för det första. Hur fin förpackning. Och här. Jag ska alldeles strax plocka bort den här lilla plasten. Men alltså, den här paletten är så himla, himla fin. Den har hon gjort så himla bra tycker jag. Så jag är jättetaggad på att titta på den här. Kika också in på Makeup by Tammy, alltså hon är så himla duktig. Men jag tycker att vi direkt hoppar in. Jag tänkte bara passa på att säga att Tammy har gjort en annan palett med Makeup Revolution innan. Och jag tänkte hålla upp dem sida vid sida om jag klarar av det. Och den ser ut så här. Som ni ser är den nya paletten väldigt annorlunda mot den gamla. Jag älskar den gamla, den ser inte jättemycket använd ut, men jag tycker jättemycket om den, super super fin formel alltså. Så jag är mycket taggad på den här nya, alltså Carnival Palettes. Jag börjar med skuggan som heter Girlies. Och det gör jag med en 304 ifrån Linda Hallberg Cosmetics. Det är en lite hårdare packad fluffig borste helt enkelt. Och den lägger jag i ytterkant av ögat för att djupa upp där det mörkaste ska vara. Färgen Girlies var jättefin, applicerade fint, lite pudrig. Men jag tycker också att Revolutions skuggor har en tendens att vara ganska pudriga. Men verkligen super super fin. Det känns som att det är Makeup Revolutions senaste formula på, alltså som de har kört på senaste liksom. Super super fint. Jag kommer ta samma borste, bara swirla av den lite grann. Och gå in med den här röda färgen som jag tror heter Trini. Och den kommer jag lägga precis ovanför den lila. Jag tar en annan borste, det här är MAC 217, och bländar den här röda och lila ihop och även uppåt lite. När jag bländade ihop dem, båda var för övrigt jättefina, de är inte färgbländade men super super fina, lik förbaskat. Så kommer jag att ta den här gula färgen som heter någonting som jag tror är franska, som jag inte kan prata för att rädda mitt eget liv. Ingen aning. Men jag tar i alla fall en stor fluffig borste som heter M573 från Morphe. Och den här gula då. Och bländar över den röda. Så att det blir lite så här. Lite, ja men, beautiful. Den gula var superfin, men den röda har nästan försvunnit, så den var nästan lite för pigmenterad i kombination med den röda. Så att jag kommer ta samma pensel och lite rött bara, och så blandar ihop de här. Så att de här tre färgerna helt enkelt är flawless. Så, nu har jag blandat klart de där matta. Och jag tycker att de är fina. Det ser ut som en solnedgång som jag ville. Och de är allmänt väldigt fina. Jag tycker dock, jag har ett litet exem här. Så på locket så, precis inne här, ni kanske inte ser. Jag ser, så är det lite patchy. Men jag vet att det är för att jag har exem där. Och sen tycker jag att de är... Den lila är svår att blanda i den röda, men den röda är ingen svår att blanda i med den gula. Och jag vet inte om det är för att de är närmare varandra på färgskalan eller så. Men jag tycker att det blir väldigt, väldigt, väldigt fint.
Men vi ska använda något typ av skimmer med. Och då tror jag att vi ska ta... Jag tror att jag går in med de två lila. Och det är alltså Destiny och Soka. Eller Socka eller Soka. Och jag kommer gå ljusast längst in och mörkast i mitten typ av locket. Ja, om de skimriga har jag desto mer negativt att säga. Alltså de är inte fina. Alltså kolla här vad jag har behövt då digga in i paletterna för att få upp någon typ av pigment. Överhuvudtaget. Båda var likadana. De är ju på ögat nu men de har inte bländat speciellt fint. Och de är inte speciellt superpigmenterade. Jag har lagt på supermycket. Jag har inte testat dem med fixplast eller någonting annat. Men alltså jag tycker att en metallisk skugga måste kunna se okej ut. Även utan fixplast eller så. Så jag tyckte inte att de metalliska var superfina. Men de matta var super superfina. Tycker jag ändå. Det måste jag säga. Men ögonskuggslucken ser ändå bra ut. Jag tror att det kommer bli väldigt fint. Makeup Revolution eller Revolution som de nu heter då, har inga lösögonfransar. Så jag kommer sätta på ett par andra lösögonfransar. Jag ska ta bort den här förlåten som egentligen bara var från de metalliska skuggorna faktiskt. Och det är ju flest vad heter det, matta i den här paletten. Så att jag tycker ändå att det är okej. Men jag är lite besviken för att de skimriga från Revolution brukar ändå vara ganska fina. Och det tycker inte jag att de här är tyvärr. Men jag ska sätta på ett par lösögonfransar som sagt och sen fortsätter vi. Så, nu har jag satt på ett par fransar och rensat upp lite. Jag använder dessa, det är i Feline Lashes och det är i stylen Bengal. Nu tänker jag att vi går vidare till primer och det är Star Primer Water Gel Primer. Detta är en återfuktande primer som ska agera som en bas under din foundation. Och jag känner verkligen att just nu behöver jag lite återfuktning. Jag gillar den här primern jättemycket. Det enda som jag inte tycker om med den, för det är en glasflaska, det är en pump, den fungerar bra. Det är att den luktar lakrits eller salmiak eller... Den luktar lakrits och jag hatar lakrits. Men doften försvinner väldigt, väldigt fort. Nu är det 20 sekunder sedan jag applicerade den och det är redan mer eller mindre borta liksom. Så den här är superbra tycker jag. Star Primer. Jag ska ju givetvis använda en foundation och jag tänkte visa eller använda den idag som jag inte använt på ett tag. Men som jag älskar ifrån Revolution och det är deras, det är Revolution Pro Full Cover Camouflage Foundation. Och den här foundationen har jag i färgen F2. Det är en fulltäckande foundation som är väldigt, väldigt bra. Den är också väldigt återfuktande och väldigt härlig. Jag vet inte om jag tycker att den är full täckning. Men mer än tillräckligt för de flesta personerna skulle jag säga. Och det är väldigt viktigt att man sätter ner den för den är lite kladdig hela dagen. Men en väldigt, väldigt bra foundation som ni vet att jag pratat om ganska mycket. Inte nyligen men längre tillbaka på min kanal. Jag tycker att den här foundationen ser ganska ljus ut i viewfindern, men i min spegel så ser det jättebra ut och jag vet att det kommer jämna ut sig sen. Det här är verkligen en av mina absoluta favorit, lite billigare foundations för att den här är så himla bra. Som ni ser är den, alltså den är mer eller mindre fulltäckande, den känns inte mycket på huden. Den är väldigt, väldigt bekväm, den krackelerar inte under dagen. Jag tycker bara väldigt, väldigt mycket om den här. Det enda man får passa sig med den här är att man inte ska ta för mycket. För lägger du ett för tjockt lager, då tycker jag att det finns en risk att den kommer och kaka till sig lite och sådär. Så inte ett för tjockt lager, ta lite och bygg upp den istället. Och jag applicerar den alltid med en svamp så att svampen tar upp sånt som jag inte behöver på ansiktet. Nästa sak som vi ska använda är ingen nyhet, jag älskar denna. It's my favorite, eller i alla fall en av mina favoriter. Och det är Revolution Super Size Conceal och Define. Jag har den här concealern i C1 och det här är en av mina absoluta favoritconcealers. Den är amazing, täckningen är hög, den är återfuktande, den sitter fint hela dagen. Jag tycker verkligen mycket om den här och sedan de kommer den här supersize storleken så är jag helt hooked. It's amazing. Jag gillar verkligen hur båda de här produkterna sitter på ansiktet, hur de känns och allting. Hög täckning, känns som sagt knappt på huden. Den här concealern är verkligen så himla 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 bra alltså. Men alla concealers på mig i alla fall behöver sättas. Och jag kommer göra det med Revolutions Translucent Baking Powder. Jag kommer däremot inte att baka, det är inte min grej. Men jag tycker att det här produkten är ganska nice. Framförallt att du får 32 gram, den här kommer räcka dig forever alltså. Jag tar alltid numera en puderpuff, jobbar in pudret i puffen. Som sedan lägger den över hela ansiktet. Och det gör jag givetvis efter att jag har tagit bort överflöd. Så att jag inte sätter fast någon produkt som redan ligger i linjer och sådär. Jag kommer sätta framförallt i T-zonen, på hakan, pannan alltså, näsan och under mina ögon.
När vi har satt ansiktet med puder så ska vi givetvis börja skulptera ansiktet lite. Vi ska lägga till lite rouge, lite bronzer, allt sånt där. Och en av mina absoluta favoritprodukter från Revolution är det här. Det här är deras Ultra Pro HD Powder Contour Kit. Och jag har den här i färgen Light Medium. Och jag kommer att använda bland annat den här skuggan och också den här som är här nere. Och jag kommer både skulptera och bronsa mitt ansikte så att jag får tillbaka lite liv igen. Och det här är väldigt viktigt att göra tycker jag när man har en foundation som är så här heltäckande. Så att man ger tillbaka lite liv i det. Jag har faktiskt gått igenom en hel sån här, alltså med de färgerna jag använde då. Jag gjorde slut på 4 hela färger i den här och då bestämde jag mig för att slänga den när den gick sönder, alltså själva förpackningen. Och det är inte så länge sedan jag skaffade en ny. Så jag tycker jättemycket om den här, jag tycker att den skulpterar super vackert, jättefint. Även om ljusare färgerna är kanon, men jag tenderar att inte använda dem lika mycket som de mörkare eftersom jag inte direkt highlightar, utan jag gör det med krämprodukter då. Nästa produkt är det enda som jag hade från Revolution i den här kategorin. Jag kan ha missat någonting, men alltså, jag hittar ingenting annat i min kollektion. Och det är den här lilla busen. Det här är Revolutions 1 pound blush. Den här kostar alltså 10 kronor. Det är en super fin färg som jag gillar att använda. Jag har faktiskt använt den här en hel del, så jag kommer bara värma upp mitt ansikte lite grann med rouget. Superfint rouge verkligen, alltså ett rouge är ett rouge. Men varför betala mer pengar än en pund om man kan liksom slippa. Vi ska använda den här näst och det här är Revolutions Renaissance Illuminate. Och den ser ut så här. Det här är en liten dosa med en highlighter som jag har fått från min vän Amanda. Den här är bara så himla fin. Jag kommer använda den ljusaste. Kanske doppa lite i mellanfärgen för att highlighta ansiktet. Och det gör jag alltid med min 306 ifrån Linda Hallberg. Alltså denna highlighter är så blinding alltså. Den är så intensiv och jag älskar den. Den går att dra ner den lite så att den är lite mer neutral. Men alltså ni vet ju att jag älskar ju det här. Jag lever ju för fan för det här alltså. It is beautiful. Ett steg som vi ska göra nu som inte alla kommer vilja göra men jag vill. Det här är Makeup Revolutions Glow Revolution Prime Set och Glow. Den här rekommenderar jag er att använda framförallt på kroppen. Och jag ska visa er. Jag brukar göra så här bara. För att den här är så glittrig. Alltså, jag vet inte om ni kommer se. Tvek. Men alltså, den här är så fin. Jag är tvungen att visa den här så ofta jag kan. Sen brukar jag köra 2 bara i ansiktet. Okej. Okay. Jag körde 4. Man får passa sig. För att den är väldigt, väldigt glittrig. Men alltså den är så fin på huden, jag vet inte om ni kommer se. Och jag vet inte om det blir så stor skillnad på kamera. Men i verkligheten är det jättefint och jag har inget problem med glitterkornen. De är väldigt finmalna, men de är där. Men den här är verkligen så himla fin, kolla bara på den. Jag har för övrigt den här i Eternal Gold. En liten läppprodukt ska vi också ha. Jag har ganska mycket läppprodukter från Revolution. Men en av mina favoriter är det här. Det här är från Revolution Pro. Och det här lilla läppstiftet kommer i ett 5-pack med nude läppstift. Och det här är ett Pro Lipstick Matte Nude i färgen Protect. Och det här säljs, jag vet inte om det säljs 1 och 1. Men jag tror att hela kittet kostade 8 pund för 5 läppstift. Och de är fenomenalt fina dessa läppstift alltså. De är så himla fina och krämiga och bekväma. Jag hade ett litet läppbalsam under så att det blev inte så himla matt. Men alltså det är så himla fin formula på dessa. Jag ska wrappa upp ögonen bara, jag ska lägga samma färg som jag hade där nere under. Och sedan, eller jag ska lägga samma färg som jag la här uppe givetvis. Där nere och sen ska vi givetvis prata. Färdig! Alltså jag måste säga att jag tycker verkligen om den här looken, det blev jättebra. Trots det lilla missödet med de metalliska skuggorna. Alltså jag tycker Revolution är en av mina favoritmärken. Och jag tycker verkligen att det är så kul att använda det. Jag hoppas att ni gillade dagens look. Glöm inte bort att lämna en kommentar där nere. Så blir jag jätteglad innan ni går. Jag hoppas också att du får en fantastisk dag. Och sen syns vi igen redan i min nästa video. Hejdå!